under och på varandra.
Jag brukar lägga ut där, bortest här och där. Men Uffe, kan du säga var Samarkand ligger då? Den ligger här. På kartan? I Uzbekistan. Thank you.
Earring. Och då
Kanal som jag brukar lägga ut där bokast här och där. Men Uffe, kan du säga var Samarkand ligger då? Det ligger här. På kartan. I Uzbekistan.